får 4 minuter. Vet ni vad? Eftersom det är ni så får ni stanna hur länge ni vill. Nej, men ser man på? Det var min sann inte igår. Attans! Du verkar inte särskilt överraskad. Rykten sprids fort här inne. Jag hörde att ni hade ett litet spökproblem. Du vet ganska mycket för att sitta inlåst här. Du ligger bakom attacken! Fallet är löst! Nu kan vi sticka härifrån! Vad får er att tro att jag är inblandad? Tror du verkligen att vi går på att hjärnan bakom alla tidigare mysterier inte har någonting att göra med det här? Såg du några av mina modeller? Vilka mekanismer använder de för att attackera er? Hade spökets kläder, insida fickor? Detaljerna är viktiga. Nu när du säger det så var vi ganska upptagna med att vara... Livrädda! Hans ansikte var liksom... Så vi liksom bara... Jag är vanligtvis mycket mer uppmärksam. Det var mycket som hände på en gång. Så tråkigt. Om jag hade varit där hade jag kunnat få ner till 2 eller 3 möjliga efterapare av mina dräkter. Vänta lite, nu vet jag. Du kanske kan hjälpa oss att lösa fallet. Visst, det kanske blir lite trångt i bilen, men det ska vi nog klara av. Eller? Vet du vad, det är faktiskt ingen dålig idé. Coco är trots allt välbevandrad i hur skurkarna tänker. Hallå där, vänta nu. Det är viktigt att vi tar det lugnt och inte gör någonting förhastat här nu. Åh, jösses. Hur lång tid ska det här ta då? Att samarbeta med fienden i vårt första fall på ett år. Det låter som ett bra recept på en katastrof. Å andra sidan har vi inte haft ett sånt här stort fall på ganska länge. Men vi kan vara lite ringrostiga. Lite hjälp. Kanske skulle... Språken, det tar ju en evighet! Det här är något vi mycket noga ska överväga. Hör här. Jag kanske skulle kunna hjälpa er om det innebär att jag får en tidigare frigivning. Ni vet, för gott uppförande. Att hjälpa mysteriegänget kan verkligen ses som ett gott uppförande. Men jag är inte säker på att vi kan lita på Coco. Hör här, vi behöver Cocos hjälp för att kunna identifiera spökena. Och hon behöver oss så att hon kan komma ut ur fängelset. Vi behöver varandra. Vad säger du, direktör Collins? Ja, det är ju helt klart ganska riskabelt. Men om ni ungdomar tycker att det blir bra så ska jag inte ställa mig i vägen. Men om ni ska lämna fängelset vill jag ha koll på henne. Om hon får för sig att rymma kommer jag att få reda på det med en gång. Så om någon av er kan ha på sig den här så att jag har koll på var ni befinner er. Jag tar den! Vadå? Jag är bara nyfiken på hur tekniken funkar.